Jag skojar bara. Nej, ja, inte. Nu ska vi hålla det i min namn. Men jag sa namnet... Eskil heter jag ju egentligen. Nej, pannan. Ja, byt och pannan. Ja, byt är du, ja. Och pannan är du. Förra gången var jag lite för mycket uppstirrad, tyckte jag. Ja. Försöka. Ska vi hälsa välkommen till... Den där. Tolfte. Tolfte, ja just tolfte, det. Ja, jordens undergång. Nej, men... Ja. Tolv, tretton. Ska du ha lite av det? Nej, tack. Nej. Så ställer jag det i kylskåpet, va? Ja. Det var spegelbänt förra gången. Ja, det är det också nu, men jag vet inte riktigt hur jag ska göra åt det, men... Ja, men som jag sa, det är ingen som känner igen oss om det. Nej, det spelar ingen roll. Så sett. Det är ju inget som, alltså något, inget viktigt som går till spillo på grund av att det är spegelbänt. Egentligen. Ja. Eller? Ja. Det går bra att säga. Ja, nu måste jag känna, jag har inte tittat på, tror jag, på hela som vi gjorde förra gången. Nej. Men jag tycker att 45 minuter, det är lite för långt. Det är för långt, ja. Just. Ska vi sätta någon slags ringklocka så att den tutar när den... Jaha, jag tycker om min. Mm. Okej. Okay. Visst. Då ska vi köra. 30 minuter vid lagom då. Ja. 30. 30 är bra. Mm. Men så räknar jag nu bort de 3 minuter så kör jag nu 27. Ja. Nej, vi har egentligen inte börjat nu riktigt. Alltså det här kan vi ju, det här som varit nu fram till nu, det kunde man egentligen klippa bort, va. För det har ju inte hänt någonting. Vi har bara pratat praktiska saker. Vi har inte sagt något vettigt här. Ja, men ja, jag tänkte inte säga så mycket vittigt idag. Eller. Jag var förra gången var jag så uppstirrad. Jag försöker lugna ner mig lite. Ja, ja. Det gick för hastigt. Jag kör nu på 27 minuter. Okej, okay, kör. Ja, då tar vi allt vad vi har från... Alltså, vi ska inte klippa väck någonting. Eller? Nej, det gör vi inte då. Mm. Jag vill försöka att vara... Autentisk. Jag själv nu. Och så. Mm. Men sen, när det tutar sen, så den måste du springa fram som. Ja, just. Ska jag... Ja. Vill du ha ett prov hur det låter, eller? Är det en väldigt starkt ljud? Jag vet inte riktigt. Jag kollar. Ändra dit. Jag sätter det nu bara på två minuter eller 3 minuter. Så får vi börja äta. Sen börjar den tuta. Men du ska inte springa fram nu. Nej. Mm. Jag kan träna och springa en gång. Nej. Ja, jag testar och till lyckas. Jag kan göra så att jag slänger. Ja, just. Det blir den sista inspelningen då. Vi ska inte avslöja vilken märke det är, va? Nej, det har vi inte. Vi håller på med. Men är du nöjd nu med den som du fick? Med? Mängden av... Ja. Jag kanske tog för mycket. Eller? Nej, tror inte jag, men... Nej, det är alldeles utmärkt för min del. Du kan lägga över lite och ta lite här. Det var som förra gången. Alltså, men så det tycker jag är ganska bra. Så nu dokumenteras det. Men jag tror jag har sagt samma sak förra gången. Att, nej, det är underbart, John. Jag är helt nöjd. Okej. Okay. Får jag bara nu de två minsta ägg så... Jajamän. Så är det stringent, eller vad ska man säga. Så, litar du rätt på de största? Så. Jo, gör det förra gången. Det vet inte jag, men nej. Vi kan göra så att... Den som sitter först vid bordet får ta mest. Nej. Det ska vara rättvist, ska det vara. Det är det viktigaste. Ja. Jag kanske har tagit... Men jag tycker det ser ganska... Om man... Det är väl lite... Om man, jag har ju plattat till lite så på min, va? Och så jämför det... Det är rätt jämnt alltså. Ja, rätt jämnt om man tittar från 10 meter på det, så det är... Jag skaffar en bok. Ja, det får vi göra. Så det hade varit någon bra idé. Vi skaffar en sån köksvåg och sen gör vi det på ett gram. Ja, just det. Titta. Den var egentligen det minsta. Ja, men det ser ut som glasögon, det ska du ta, eller hur? Ja, jag behöver det, så att... Den är lite...
De har blivit lite tåt. Ja, visst är det att de ser ut som ögat? Ja, den alltså påminner de om. Nu ska du sätta någonting där i mitten, som näsan. Ja, just det. Ja, vi står inte i det, va? Jo, det är väl passande alldeles. Jag tar väck den. Kaffe håller på. Nej, idag har jag... Ja, ser du? Prima. Friedrich det erste. Ja. Men nu ska, hur ska du lösa nu min munnen? Lite ost, eller? Så, hur låter det? Ja, det blir bra. Ja. Ska jag springa? Nej, du behöver inte. Du vet att du bara bådet. Jo, men du sa, jag skrev det som mest är att du hade mycket idag alltså, att komma med. Jag väntar, det var nu 3 minuter, 6 minuter, 24. Vi ser hur det går. Du hade mycket idag, sa du, som... Ja, som, ja. Jag kom på en bra idé, jag vet inte om du gillar det. Mm. Eftersom det heter putti i pannan. Mm. Jag fixade domän till oss, det sa jag. Ja. Och de har ju parkerat den. Alltså, om du går in under www.puttiipannan så hamnar du på parkerad hemsida. Kör du bara på puttiipanna så hamnar du på någon konstigt webbtjänst. Eller. Okay. Jag kom, och sen hade jag en liten trilåda och så antecknade jag. Jag skaffade en liten block. Mm. Och nu kom jag på att det är väl kanske ganska, det är en gammal skeppsål, hade jag sagt. Stickpanna. Och det är lite som putti i pannan. Mm. Eller? Ja visst, det är jättebra. Ja. Alltså det nu sa jag... Jag tror vi ska äta den först. Mm. Ja, men vi kan... Ska jag visa dig? Ja, det tycker jag. Ja. Wow, mycket bra. Eller så. Mm. Det var det. Sen har vi en del mailadress. Ska jag ange dem också? Nej, det behöver du inte. Nej. Men någon du... vill skriva någonting eller? Hon har men oss, jag... eller? Men, det tar vi senare. Det kan vi ta senare. Ja. För vi kanske har en helt nya då också. Ja. Ja, ja, det har du rätt i. Så än så länge kan man inte nå oss på detta sätt. Sen, som sagt, jag har beställt den där hemsidan. Jag fick ett brev och pengar har inte kommit på postgiro. Men jag betalade det på bankgiro. Mm. Men nu funkar det alltså, så det känns som det är okej. Okay. Det är rätt, de borde ha fått det nu då, alltså, så här, va? Ja. Det måste funka nu. Ja. Mm. Du säga, jo, men jag säger... Ska vi smaska och prata med full mun eller? Alltså jag är ju van att prata hela tiden. Mm. Mm. När jag väl har börjat så slutar jag det aldrig, vet du. Ja. Nej, men... jag har så tänkt på det är ett par, tre saker egentligen sen vi såg senast. Det är ju det att han... Ska vi snabbt ta den administrativen? Okej, okay. Jag kommer nu göra så att jag antecknar alltid lite idéer som jag har och sen slänger jag det in i en trilåda eller i pannan här under, ja, pannan är bra. Ja, under veckan. Det med internetsidan har jag sagt så. Mm. Det är samma sak med domänen som jag har sagt. Jag hade någon idé om jag skulle kanske testa någon gång att jag förbereder någonting. Mm. Så och sen och så ställer jag frågor till dig så som jag konfronterar. Jag konfronterade med en sak, till exempel med den där boken Gaia weint från Holger Strom. Mm. Så. Och i boken där på sista sidan är det en bild av honom. Och det är Holger, dissident från Tyskland. Gaia weint. Finns tyvärr inte översatt. Egentligen skulle vi höra med Holger. Jag skulle ringa honom. Lovar det. Men jag tror han är... Und Herr Skriban, er beriet Staatsministern Olaf Palme in Energie- und Schulfragen. Schon vor über 30 Jahren entwickelte er für ihn ein Schulsystem, das als das menschlichste und effektivste der Welt gilt und das sogar von der Volksrepublik China übernommen wurde. Fattet ihr die? Ja, lite grann. Das wäre übersetzt da. Ja, man kann sagen, ja, weil, man kann sagen, han har då varit med och
konstruerat den skolan som jag gick mina för 6 första år i. Ja. Och han, det visste jag inte om innan. Nej, men det vet du. Nu vet jag det. Ja, jag ska kontakta. Och ihop med Olof Palme då också, va? Men att han har varit rådgivare och hjälpt till mycket med detta. Ja. Och det är ingen tvekan om att det är den. Alltså jag känner ju inte att jag har blivit misshandlad eller så. Ja. Den skolan som jag har gått i och det viktigaste åren är de första. Ja. Och det är de som har de bästa också. Mina dina första bästa. 6 år i skolan var väldigt bra. Men jag tycker att det känns lite att det är fortfarande rätt bra i alla fall här på mina barn går. Men för att bara, jag tänkte bara snabbt dra dit. Sen har jag nämligen, alltså idén var, vi känner nu, vi har pratat om det förra gången länge, men det skulle egentligen, jag uppskattar det lite så som att du är som en levande bibliotek eller arkiv eller ja, alltså så du har mycket att ge och en bredd och du är intresserad och om jag skulle nu säga till exempel ja, Johnny, titta här, det är någonting som jag vill egentligen gärna prata om med dig. Det är en annan, alltså de två är kompisar, Walter Saumi, det är också en kompis till mig. Han har skrivit en bok om radioaktiviteten i byggmaterial, speciellt i stål. Okay. Så, och jag är egentligen ganska angelägen om att prata med dig om sådana saker som, vad säger man, rör mig eller som upprör mig. Eller som, så. Vad tycker du om den idén? Ja, det är bra. Så, och sen, alltså det behövs inte att du behöver inte förbereda. Det är kanske lite ganska spännande. Så, vad har du egentligen hört som utomstående? Om radioaktiviteten i byggmaterial till exempel kan man ta nästa gång eller så. Du får fundera lite på om vi vill göra så. Har du sett den som vi skannade in? Nej. Det hade jag. Det är tallriken, det är det som vi äter nu. Det är tallriken. Och sen när jag sa den så tänkte jag putt i, alltså tallriken är världen. Påsen kan vara universumet, så. Putt i pannan, alltså den där, är cellsamhälle. Den är två röda bitar. Röd bit är vi. Och den där petersil är livet, krydda. Eller krydda i livet. Så. Ja, bra. Det har jag gjort. Tror du att man ser det? Spelar väl inte. Den skulle man kunna. Har du skannat in den på datorn? Ja, det har jag skannat in på datorn. Ja, bra, för då kan vi ha den. Då kan den bilden vara med. Jag skulle ha gjort så innan. Ja, men det är lätt. Det kan vi beskära. Det är lätt gjort. Ja, vi låter vara det. Och sen får vi... Ja, vi får... Nej, det kan vi ta bort. Det, för sig. Ja. Det, spelar ingen... det har ju inte någon större betydelse. Det är inte... Anteckningsblock behöver jag inte säga så mycket om. Nej. Och sen har... Ja, vänta, jag var lite mer så. Sen... Har jag, det var det. Sen har jag en tysk bekant. Han håller på också med internetsidor. Jag tänkte om jag skulle kanske kontakta honom. Den andra killen som jag känner. Han sa han skulle kunna hjälpa oss. Och. Men du sa du kan också lite grann om det. Det behöver inte vara så proffsigt. Nej. Idag är det. Jag hade min. 1996 hade jag egen. Hemsida. Ja. Oj. Så att, och då har jag gjort en animerad liten tjock gubbe som spelar klarinett. Som hade grön kostym på sig som dansade samtidigt som han spelade klarinett. Finns det kvar? Ja, jag har kvar bilden. Nej, den sidan är ju borttagen för länge sedan för att jag liksom tog bort den. Men dansande... Jag tror att jag kan ha den animeringen kvar någonstans i någon, på någon att jag har sparat det på någon CD-skiva. Jag vet inte. Jag kan ju leta efter den så kan vi se. Jag har ju inte någon direkt. Jag är inte så där oerhört ordningsam tyvärr som person. Så det kan ju ligga precis var som helst då, på vilken skiva som helst. Då. Ja. Men jag kan ju leta. Mm. Men det var ganska roligt. Det var ju så att jag skrev både att jag hade. Det var liksom ganska, det var någonting som fungerade, var väldigt svårt på den tiden. Ja. Att få in exempelvis musik så att man liksom hade skrev att det här är det med musikstycke då, och så skulle man trycka då på en knapp där. Mm. Men då får det att fungera då, för det fanns ingen
De hade inte, det var så nytt fortfarande med att bygga och göra hemsidor. Så att det fanns inte någon standard. Så att det kunde mycket väl bero på alltså, vad du hade för dator själv om det fungerade bra. Att säga. Det var någonting för Fricks eller? Ja, alltså det hade du en Mac-dator och du surfade till min sida fast den låg på andra sidan, så kanske det fungerar. Men hade du en Windows-dator eller ett äldre operativsystem så kanske det inte fungerade då. Ja. Så det var väldigt så. Det fanns inga riktiga standarder på. Men jag hade alltså gjort den och så spelade. Det finns tre stora stycken för klarinett av Igor Stravinsky. Då hade jag liksom spelat in dem själv då, när jag spelade dem. Och sen när jag dansade så la in den musiken då. På, så när man kom till sidan där så kom det... Men kan vi inte ha det, kan vi inte ha det på vår hemsida också? Jo, visst. Så att den gubben kanske också. Den liten. Ja, framåt. Jo, man har nog lite... Men han är ändå tjockare egentligen idag. Nej, det är nog inte... Nej. Jag var faktiskt tjockare då, tror jag. Till och med än jag. Var det den tiden? Ja, faktiskt. Nej, och sen har jag en annan idé. Jag har skrivit ut lite av... nej, vänta, jag var inte färdig med min lilla lista. Ja. Vi pratade hela idén... Jag är inte fri av att den där apparaten är med. Jag tror inte... Jag känner inte som jag är jag själv på något sätt. Nej, men kör bara. Ja, men bara som så att jag tänker det. Allt på den lite också. Men... Ja, nej. Ja, ja. Hej förresten. Ja, ja. Jag menar. Det är ingen som tittar på det så det är inte så farligt. Så egentligen är vi ensam ändå. Alltså, bara för att det står en sån konstig blodgrej som snurrar runt det. Mm. Ja, men du. Nej, men. Ja. När jag blir färdig med det så kan jag äta. Idén med det här var egentligen den där saken med att bjuda in kära statsminister. Så. Ja. Förresten, jag satt i bilen igår med en bekant och han tyckte heller inte om honom. Alltså det känns så som de flesta vet egentligen vad pågår. Så det är egentligen ganska... Ja. Men att vi kan bjuda in honom. Det har vi gjort, säger jag förresten. Vi bjuder in honom. Men jag tror inte att han kommer. Så. Men vi kan bjuda in kanske lokala politiker. Ja. De som jobbar här i trakten, som egentligen kan sticka upp under lunchrasten, så får de putta i panna. Så jag tänker på en som jag personligen känner. Ja, då får de gratis marknadsföring. Kanske de kommer närmare riksdagen, man vet aldrig. Nej, och sen är det så att jag är med på SOS, vad säger man, SOS, ja. SOS. Socialdemokraterna. Ja, är jag med. Och sen kan, jag, kan man kanske börja med dem, till exempel. Frågan de har ju en, han är rätt bra, den som är här, tycker jag... Löfqvist eller vad ja. Han heter. Nu ska vi nu avslöja vem vi är. Alltså, vi kan inte nej. Jag heter Eskil Andreasson. Ja, jag har faktiskt glömt vad jag heter. Det har jag med här. Pytty. Men vi kallar det för Pytt. Ja, Pytt. Pytte. Pytt var det inte Pytty? Pytty, ja. Just det. Pytty. Jag är Pytty. Pytt. Det är alltså ett tyskt smeknamn för något annat helt namn. Men vad du heter från början, det känner jag inte. Ja, nej. Det har jag faktiskt glömt på. Pytti. Ja, du fick Pytti. Eller jag fick Pytti. Och du fick Panna. Pannan. Och sen en av en. Så är det ju rättvist. Ja. Men så är det samma bokstäver. Alltså mängden. Pytti. Alltså ett Pytti. Eller Pytti. Det är fem, nej. Och sen pannan, P-A-N-N-A. Och det tycker jag är lite orättvist. Du kanske vill ha ämnet så blir det Putin. Ja. Ja. Igår tittade jag på en satireprogram. Det kallas Extra Drag på tyska TV. Och det låtsades de så att två killar fick uppdrag. Uppdragsmördare, eller vad ska man säga, killar. Ja. Fick uppdrag att kidnappa den där moderatorn, eller den som rullade på med den där. Det var som års... Jaha. Vad säger man, rubrik, vad heter det? Som års... Final. Ja, eller revy, eller... De låter års... revy passera. Och de låtsades som de har bortfört honom. Och skulle
tar du på honom. Ja. Och det fanns olika uppdraggivare. Bland annat, har du hört av den där bischof i Tyskland? Ja. Vill du dricka någonting? Ja, tack. Mineralvatten eller den där? Det är... Mineralvatten, ja. Ja. Har du hört av den tyska bischofen i Limburg, Lea, alltså, som har bedragit kyrkan ganska, alltså han är ganska... Jo, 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 mm. Jo. Han gjorde till exempel satire om honom. Ja. Så, och den... Det sa han, det är ena. Vill du se vad du har gjort med en av våra uppdraggivare så spelade de in det. Och bland annat var Putin också bland dem. Alltså, som, så, han hade också gjort en inspelning om Putin och det visade de Putin i sin fritid. Det är en sån lätt fet full gubbe som satt på en häst. Ja, ja. Har du sett det eller hur? Jajamän. Ser du? Och det är det som jag menar med den levande boken. Om jag berättar någonting, du har hört av den killen där, den jag tror inte att någon vet om den biskopen där i Tyskland som har, inte många här i Sverige. Nej, alltså. Kanske inte, nej. Och där kommer jag på att med den där Putin eller... Nej, han har ju förstört rykte, alltså de har ju stora problem, den nya påven, han håller på och försöker att agera. Nej, nej, ögonblick jag har gjort. Jajamän, ursäkta, jag var dåligt förberedd, John. Mm, ja, det är inget bra. Men det skulle man kanske göra, men som den där killen sa som kanske kan hjälpa oss med hemsidan. Mm. Han säger att vi ska köra på det nu ett tag och sen ska det visa sig om vi får kontinuitet i det. Och så han kan det är ganska intressant. Och jag fick jättebra respons av min kompis i Tyskland, han är... Mm. Också konstnär. Ja. Och han skrev riktigt så hur vi ska göra och vad han tycker och han okay. Vad vi skulle göra. Det var synd att jag inte skrev ut det, men jag mail, det ligger också på vår mailadress. Mm. Det kan jag ta nästa. Eller ligger det, ja, det kan vi göra. Mm. Så det var en idé som jag hade. Så, och nu håller vi egentligen bara på med administrativa grejer. Och det är det med den att jag bereder. Ja, det jag tänker på att jag tror att det här är ju jättebra, men väldigt viktigt, men jag tror inte att det här är någonting som vi skulle egentligen spela in och skulle vara helg när vi pratar om administrativa saker så. Ja, men när ska vi prata om det? Du lovade mig, nu blir det, kan stänga av det. Du lovade mig att ringa på fredag, gjorde du inte. Du lovade mig att ringa på... Du blev lite rörd i ansiktet. Ja, men jag skäms, men det är att jag har haft så otroligt mycket att göra, så att jag är väldigt ledsen. Jag har inte... Du vet inte vad. Nej, men jag vill inte det. Jag tänkte skoja lite. Men jag tar det på för att jag skäms. Nej. För att jag samtidigt så är det så att jag tänker att jag kunde var... kanske ha ringt. Men jag det har varit... Nej, men det var inte meningen. Nej, okay. Jag är inte arg på dig. Jag tänkte skoja med dig. Jag tänkte att vi låtsas som en relation och nu börjar vi bråka. Jag vill inte... Nej. Men jag har liksom tänkt och ringt. Jag har haft 3-4 konserter i veckan de senaste 3 veckorna. Ja. Haft... Nu låtsas vi så som vi har förberett den där scenen. Så, ja. Så nu. Och det har inte hänt alls. Nej. Och vi spelar bara en vi låtsas som. Du säger vi ska inte spela in den där administrativa saken här. Ja, men när ska vi ta det då? Du lovade ringa mig på fredag. Du lovade ringa mig på lördag. Nej, det är så lördag, söndag hinner du inte. Sen lovade du ringa på måndag. Det skulle vi prata. Du sa du har lite frågor. De har inte ens tagit. Jo, vi pratade ju med internet. Igår. Ja. Igår. Ja. Pratade vi. Mm. Så det men jag... det var väl egentligen kanske mer då som... Men då var det ju... Då var det ju du som satt lite illa till. Ja, det var ju ute i Stockholm. Ja, visst. Det var inte lätt att... Ja, så därför tycker jag det är himla bra att vi tar det här. Så det är ett levande dokument. Ja, visst. Men det som jag hade tänkt, min bild av det här var att man hade kunnat prata om exempelvis att Nelson Mandela har dött. Ja. Och så att säga, vad det så att säga har fört med sig här i Sverige. Ja. Egentligen va? Ja. Det så kan man prata om Nelson Mandela, men man kan också prata om, alltså det är lite humoristiskt det här, alltså just att det finns, det är så att framförallt då i slutet av 80-talet och in på 90-talet där så kom det ju fram väldigt tydligt, det var både
hon som är justitieminister, hon heter Mask, heter hon. Hon skrev, hon var sån här ungdomsordförande i MUF, Moderaternas ungdomsförening, över hela Sverige då. Hon skrev en, för det var så att Sverige hade då bestämde sig då redan mitten av 80-talet, va? Och det var Olof Palme som var drivare i detta. Och det konstiga är att det har inte kommit fram något, inte ett ord om hans gärning i detta. För att det är han som egentligen har varit den drivande kraften. Bakom vad? Ja, bakom kampen mot apartheid i Sverige. Mm, okej. Okay. Faktiskt då. Och då har fått med Sandvik med sig väldigt många andra också. Men det innebar att man beslutade i riksdagen om att vi skulle ha hårda sanktioner mot Sydafrika. Men nu fanns det då ett parti som satte sig emot detta. Ett av Sveriges riksdagspartier satte sig emot detta. Och det var? Och det var? Den som? Ja, det var Moderaterna. Och detta är ju någonting som de naturligtvis idag inte vill kännas vid. Men jag har ju nämligen hittat när hon, vad hon har skrivit, den här exempelvis den här Ask som var, som då var, som var en sån här ungdomsordförande, alltså just så om detta då, att det är att hon prioriterar, alltså det är nästan ett sån här, nästan lite nyspråk i hennes artikel där också, och skriver att hon vill främja friheten. Ja. Säger hon då. Det är liksom lite komiskt, för att det var ju nämligen det som de ville ju främja, friheten. De som kämpade emot apartheid ville ju att de svarta skulle bli fria. Mm. Men hon säger då att de ställde sig på att de inte ville ha några sanktioner mot Sydafrika. Alltså då, på grund av friheten. Säger Moderaterna. Det var liksom, men det var ju kapitalets frihet som hon syftade antagligen. Ja, det är frågan. Och sen är det frågan hur man definierar. Ja, frihet för vilka och så vidare. Ja, men det var ju så att både alltså Moderaterna i Sverige och de som då Tories i England, de samarbetade ju med den så att säga apartheidregimen i Sydafrika. Det är ju liksom, ja, men om man nu, jag vet inte att du inte hur de definierar sin begrepp frihet. Men om man nu definierar frihet som möjlighet att hänsynslöst göra det vad man själv tycker är bra för en själv, för mig själv. Så, så alltså en utpräglad destruktiv egoismus. Så där kan man väl jättebra ställa upp. Och, visst. Men nu är det att idag så skulle ju då, det är nämligen så att Moderaterna kom ut med ett sån här idéprogram förra året där de beskriver hur aktivt de arbetade mot apartheid. Ja. Alltså det är ju ren lögn, va. Det är liksom, det är väldigt pinsamt för dem att han dör just nu, kan man säga. Ja, men det kommer ju på en sak så. Och det är samma sak med flera moderater som pratade om de stackars negrerna i Sydafrika, alltså. Ja. De som då så att säga, de är så nöjda med det de får. Ja, men man kan till exempel, alltså det kom jag på en idé, så jag berättade lite förra gången lite om det där, vad jag höll på med hem mot kol, och jag har nu scannat in det, och han håller nämligen också på att avskeda sig långsamt eller vad ska man avslöja säga. Sig menar du? Nej, inte avslöja, avskeda, alltså han kommer dö så småningom, så är han bort och egentligen får han inte smyga undan utan Nej, det menar att det borde vara någon som skriver hans en sanningskrönika över honom eller någon slags. Ja, eller min kompis Walter, han säger att man skulle egentligen innan han försvinner, alltså, och innan han går in i historien som den stora förbundskansler som byggde på återförening, så skulle man egentligen få tag i honom, och det är ungefär det håller jag med om faktiskt. Och jag vill nu inte komma väck från den historien med Nelson Mandela, för det är så egentligen. Men skulle vi få igång internetsidan, så kan vi egentligen, och du har informationer var till exempel den där Ask skrev,
Mm. Och man, vet man vad de har sagt och skrivit, alltså finns dokument om det, mm. vad Reinfeldt sa. Mm. Alltså, så till exempel, så var det folket, det ligger här på bordet. Ja. Så, så kan man egentligen ställa konkreta frågor och höra, nu är det tyvärr slut, men vi kör lite till, va? Det ska vi avsluta. Ta 10 minuter till. Fem. Sju tar vi, det blir bra. Men innan, just det, innan du sätter på så... jag är lite sugen på kaffe, vi tar det. Ja, den är färdig. Ja, det blir lite efter. Men kan vi inte göra så att vi måste samla informationer och sen kan man sätta sig och skriva till Reinfeldt eller till henne och säga... Det, men, det är väldigt roligt detta. Ja, man kan skriva... Måste... Ja, kan... så kan man säga, men... Hur, just att som du har gjort det här, det är ju skitkul alltså. Ja, så det, som, det är så som jag gjorde med hemma kolla. Det frågade nämligen också Walter mig om jag har sparat det. Men det är samma sak som du gjorde där med din gubbe. Ja, den försvann någonstans. Ja, jag har men det är alltså kvar. Väldigt... Men detta med Helmut Kohl, det skulle jag också vilja lära mig lite mer om honom. För att det är ju inte så. Han har ju inte varit någon... Alltså, det är visst... Han är en motor. Grann. Han är en motor av den där utveckling som vi fastnar nu i, eller vad ska man säga. Var det så, säger vi så, var flygbanan för oss för så, så har Helmut Kohl gjort det så. Mm. Och samma sak här i Sverige, flygbanan är så, och Moderaterna har gjort så. Och där var det kanske riktning för ett bra liv och samhälle, mer eller mindre. Alltså säger vi, måltavlan satt där. Men nu har de egentligen skjutat för skjut, så det går inte... Vi har kommit till det svarta hålet. Ja, så hur ska man, Vi går nu mot det svarta hålet. Jag har börjat intressera mig för kvantmekanik. Det är ganska intressant. Mm. Så, jag måste se till att jag fattar mig kort och inte pratar så snabbt. Det hade varit intressant att du konfrontera dem med dokument som de har egentligen, de säger emot det vad de har gjort eller står för idag eller för. Så kan man säga, nu är det, men det hade varit intressant att höra, vad tycker ni egentligen om det att han dog? Vad säger man, beklagar ni det? Men för var det inte så att ni var inte så starkt på hans sida, alltså så, jag vet inte, nu sitter jag fast. Nej men alltså det är sant, det var ju, jag vet inte alls vad det hade varit intressant att veta vad tyckte han om, hur var Helmut Kohl exempelvis, hur var Tysklands förhållande till Sydafrika på den tiden? Ja. När det var som hårdast kamp mot apartheid. Ja. Vet du det? Nej. Det vet du inte? Nej, det var 70-talet, 80-talet. Ja, det var ju 90 som han blev fri från fängelset och 94 blev han, så att säga, minister då. Ja. Och jag kan det säga, är ju den tiden, vi kan ju säga att det var intensifierades egentligen från 84, 85 och framåt, va? Ja, och jag politiserades kan man säga början av 90-talet. Ja, just det, okej. Så det hade jag, så innan var jag en typisk 80-tals, jag var poppa till och med. Var 4 år på lumpen, frivilligt, för att få pengar så att jag kan leva tillsammans med hustrun kan man säga. Så jag var en typisk 80-tals konsumtionsmänniska. Ja, visst. Och sen blev jag politiker. Det kan man berätta kanske någon gång om. Ja, så det är ingen beröm tills dess när jag var kanske... Ja, räcker. Ja. Vi pluggade. Hon pluggade och tog med sig hem lite böcker om Erik Fromm. Och där började det. Nej, man kan säga så här att det är just detta. Det är väl inte heller... Så att man ska slå sig för bröstet och säga det. Jag har blivit politiskt medveten. Utan det är faktiskt så. Eller själsligt medveten. Eller filosofiskt medveten. Det är ju en... Det är ju inte en gåva heller egentligen. Nej. Det hade varit bättre om man hade varit... Den här... Som inte sovande, sovande folk kan man väl... Jo, men alltså, faktum är att det hade säkert varit så att det var... Mer. Alltså det är klart att det blir ett mindre och kanske något mer enformigt och kanske lite så tråkigt liv om man ser det nu när man har blivit ett år i en gång i året till Thailand och till skiåkning till Åre och vad gör man mer som typisk svensk? Ja, det är ju sommarstuga. Sommarstuga. Kanske. Ja, jag vet inte. Nej, alltså du menar det är medfört en viss lidande, smärtsamt är det. Ja, visst är det. Det är klart att det är så. Ja, men å andra sidan. Ja, jag har egentligen önskat det egentligen större än om mitt liv.
Att jag vore sån här som var vanlig. Att jag bara tänkte på brudar. In med en brud. Färdigt. Och så förhållande. Gift, barn, bil, hus. Ja. Det här att alltså, kunna nöja sig och vara glad. Inte tänka så mycket på vad som händer runt omkring. Mm. Men det har jag har aldrig varit sån, tror jag. Jag har alltid varit en konstig människa. Alltså fel, det har varit fel på mig redan från början, kan man säga. Udda. Ja. Ja, och jag kan säga så att jag var inte udda tills, nej, jag vet inte, 91. Nej, det var kanske lite tidigare. 87 började jag plugga. Slutet på 80-talet, när vi köpte huset här. Så där var det, så där var det redan kanske på gång. Och det hade jag ett tak, ett sån önskan som du sa, enligt som du sa. Men, så jag tänkte det hade varit det bästa att jag hade fått en tegelsten i huvudet. För så det slår sönder en hel del av hjärnan, men man dör inte av det. Så nej, sitter man bara på en bänk i trädgård av sina föräldrar och ler. Och bryr sig inte ens om det regnar eller inte. Så man är bara lycklig, förstår du? Och jag tror det finns ganska många människor som har fått en tegelsten i huvudet, fast man inte syns det. Nej, de är födda med en tegelsten. Nej, det tror jag inte. Alltså, så långt hade jag inte gått. De fick en tegelsten i huvudet. Men inte av egna vilja. Nej, visst. Nej, men... Så att, kaffe var det. Jag... Men det, man får väl kanske på sätt och vis då, så att säga, göra någonting. Det är ju det också som gör att vi sitter här nu. Det är ju att vi försöker göra någonting av det. Egentligen, va? Jag hörde inte riktigt vad du sa. Att, man, tycker... att vi försöker göra någonting av detta med... för det, man kan väl säga så här, alltså det är ju medför ju då, om vi säger att vara, alltså som, om vi nu ska prata om exempelvis citera det sovande folket då, så är det liksom så att då ser man ju det som sin uppgift lite grann, om vi delar med sig av detta, att man inte försöker förstå det, eller få andra att förstå att vi faktiskt är... Ja, men grundligt lurade här, va? Ja, men det finns till exempel... Ja, precis. Men det finns... är, man känner att man måste nästan göra detta. Ja, men vi har... På tyska säger vi... Alltså, not eine Tugna machen. Alltså, ja, nödsituationen nöd, gör man en... Nöden har ingen lag, heter det på svenska. Ja, det var som man gör... Och vi gör någonting. Vi har hittat, tror jag, en bra lösning. Och det utvecklas. Så, och vi kan till exempel nu börja säga, men ska vi inte, det finns upphovsrätt med den där sovande folket, men vi kan egentligen. Jag har hittat någonting med event, en eventsida på Hallandsposten, där man kan hitta, lägga ut sin event. Och så kan man lägga ut det som event. Vi läser ut ur den sovande folket. Där kränker man upphovsrätten. Och det kommer så att de kommer och kräva att man låter bli det. Säger vi till exempel vi ska sätta oss på Halmstad-torget och säger vi läser upp det sovande folket utan att vi har rätt. Så började jag med Helmut Kohl. Och jag frågade om jag får läsa upp någonting som han har sagt och skrivit. Eller vad skrivs i hans namn. Och det började det. Och så bollar man. Och de kommer ta väck saker. De kommer, alltså, de kommer och försöker att förhindra det. Eller de förhindrar det inte. Så har man kanske chans att fel. Men om man läser upp det framför biblioteken till exempel. Sätter sig där uppe på den där väggen. Framför entrén. Och läser upp det. Det tar inte lång stund. Eller folk hör det och undrar. Men finns den boken? De går in i biblioteken och säger. Men kan vi inte låna den boken? Nej, den finns inte tillgängligt. Men varför finns inte den boken tillgängligt? Så kan man sälja sådana exemplar. Kopierar man det. Och så till själv... Så det går naturligtvis mot, den går sen ut på 50 000. Men sen måste man kanske göra det som Schlingen sier, att det är en konstverk. Ja, just det. Absolut. Ja, så man måste sätta det i en sån kontext. Det är det ju också då. Det är vi det också då. Ja, det är det, ja. Och det utvecklas nu här vid bordet. Och vi, så jag tycker det är... Jag tar lite mjölk. Jag har massvis med idéer. Ja, visst. Ja, det är jättebra. Nej, men det är alltså, det går lite... Alltså, det går lite hand i hand, för det här är ingen... Det är egentligen inte det här pågår, alltså. Det är också så att det pågår. Ja. Detta händer nu. Ja. I verkligheten. Ja. Alltså vi säger det som det här med den här
jag vet, det har blivit ändå, det har kommit fram ändå tydligare nu hur att Sverige, vi ska, egentligen så skulle du ha sitta och prata amerikanska här nu. Varför? För Sverige är en lydstat under Amerika. Det ja, vi, men vi kan kanske sen dubba det eller någonting sånt. Ja, vi kan skriva. Mm. Ja, engelsk text kan man ha. Men jag kom nu på en annan sak. Nu har vi omstartat tiden. Sverige. Aha, ja, okay. Redan två gånger. Och vi hade Nelson Mandela och vi var lite odisciplinerade. Vi kom väg och jag tror inte att det... Vi stänger av nu helt enkelt. Nej, jag tänkte om vi skulle kanske bara hålla käften bara i en minut. För att hedra honom. Ja, det var väl så, vi sätter här, så vi dricker ingenting, vi äter ingenting. Vi sitter här bara och hedrar honom genom att vi är tyst i en minut. Och sen stänger vi av, tycker jag. Eller hur? Ja. Hur håller vi reda på att det är en minut? Det är... Ja, det är en klocka, så jag ser nu 42. Så. Vi börjar, va? Får jag be dig stänga av? Ja.